ett problem som inte är helt ovanligt, det är det här med kalvningsförlamning. Och för att hjälpa kon att komma i rätt balans när det är kalcium så har vi en produkt som heter Exelit. Och Exelit, det ger man då till korna ungefär 3 veckor innan kalvning. Och den hjälper kon att komma i rätt balans när det gäller kalcium och förebygger då kalvningsförlamning. Sen har vi den här produkten som är en bolus som heter Bovikalk. Och den ger man direkt efter kalvning till de korna som man anser kunna vara riskkor för att få kalvningsförlamning.